De saker som du menar inte fungerar i Sverige, det är något som också polisen det är inne på här, det är socialtjänsten. Mm. Vad är det du menar att socialtjänsten i Sverige borde göra annorlunda? Allt, i princip. Därför att Socialtjänsten är nyckeln till att komma i kontakt med de här ungdomarna. De, socialtjänsten är den myndighet som sitter på de resurser framförallt när det gäller de som är under 15 år. Där finns det ingen annan i samhället som har möjlighet att gripa in i de här när det gäller de här ungdomarna. Och vad är det som inte fungerar? Då, menar du? Ja, alltså problemet är att socialtjänsten som organisation är fullständigt felorganiserad. Det, det är ett new public management system som inte, som inte har bäring på den verklighet som, som, som vi nu ser. Och egentligen är det här något som har pågått under lång tid. Och vad, och vad konkret menar du som socialtjänsten då borde göra? som den inte gör? Vad måste förändras? Ja, Socialtjänsten borde förändras som organisation, för det första. Och det, det, Tiden är nog lite kort här. För att peka på, Men, liksom, på något som du tycker är avgörande. För det första så behöver man liksom socialsekreterare som är kompetenta. Eh, som kan arbeta med de här sakerna. Eh, på socionomprogrammen är, så, är det mer viktigt att socionomer lär sig eh, intersektionalitet och genus än att de lär sig liksom, eh, sådana saker som har med ungdomsvåld och, och sånt att göra. Du menar att, att utbildningen borde vara mer inriktad och specifik mot att ja, alltså, det, här det, här, det här som vi... Liksom, unga lagöverträdare har nästan ingen plats på eh, något socionomprogram i Sverige. skulle jag vilja säga. Eh, det är liksom inte hipp. Det är inte synd om de här barnen. och därför så, De är lite besvärliga att liksom, ha att göra med. för Det går inte bara att tycka synd om dem.